Har ni hört vilket spel Dark and Darker är? Nej. Det låter som ett spel som Svante hade gillat. Ska jag spela andra? Nej. Man är i Dungeons. Jag tror det är multiplayer. Jag vet inte, man kan köra med varandra i alla fall. Jag tror det är multiplayer. Ja, det är online-spelare också. Så man kommer in liksom... Jag tror det är typ Battle Royale. Men man är, om man är liksom medeltiden, medeltiden i en dungeon, så man liksom gör liksom typ så pussel och sånt där inne, gearar upp och så... Men pussel gillar jag. Eller om det är typ Escape from, det är typ som Tarkov, fast medeltiden. Kanske det är snarare. Så det är liksom... medeltida Tarkov, så väljer man någon klass så kan man typ så vara... Ja, vanlig warrior. Warrior som är klassisk. Warrior. Barbarian som typ har skitmycket HP, skitmycket skada, men den slös in i helvete. Klassisk så liksom, assassin. Är det gratis? Ja, de slutade precis i sån provhelg, eller provmånad. Så därför det står gratis. Ja, men det kommer de ut i slutet av detta året. Ja. Jag trodde det fortfarande var på sån provmånad. Det var det inte. Du kan välja engelska eller koreanska. Dungeon crawler, RPG, PvP, medieval, PvE. Loot. Online co-op, first person, team based, survival, fantasy, swordplay, dark. FPS, class-based, exploration, party-based, RPG, magic. Magic. Ja, det är det. Fucker! Så... snackar om att det var en jävla battle royale. Det ser mer ut som Warhammer typ. Ja, Vermintide 2. Faktiskt. En till. Jag ser bara man plockar kanske loot och sånt. Kolla den här streamen här. Jag bara kom att tänka på detta när ni är på